Dag 197. Varför kom jag med på tåget? Varför blev jag kristen och hur kommer det sig att jag fortfarande är kristen? Jag gick i konfirmation i Ansgarkyrkan i Västerås. Det var en kyrka mina föräldrar tillhörde. Även om jag aldrig gillade söndagsskolan och barnverksamheten så var det självklart för mig att gå i konfa. Om det var traditionen eller mina föräldrars tysta påtryckningar eller bara det faktum att de flesta av mina klasskompisar skulle konfirmeras vet jag inte. Bara att jag själv tyckte att det var självklart. Jag gillade konfirmationen och jag gillade mina konfaledare. Året efter hängde jag på ungdomsverksamheten så ofta det inte krockade med min träning. Den gick alltid först. I kyrkan öppnade sig en ny värld för mig. Inte en religiös värld, den kom senare, utan en social värld. Nya vänner, söta tjejer och sköna läger. Det fanns en stor attraktionskraft i hela konceptet som lockade mig. Ytligt sett kan man nog säga att jag kom med i kyrkan på grund av en massa sociala faktorer. Familjen, ungdomsverksamheten, det motsatta könet, kul skidläger med mera. Men parallellt med det sociala livet fanns en andlig fåra. Hela verksamheten som jag drogs in i bottnade i Jesusrörelsen och evangelierna. Framförallt fanns det 2 pastorer i församlingen som verkade ta sin tro på allvar. Jag ska ärligt säga att jag inte begrep mycket av deras predikningar, men på något sätt uppfattade jag deras tro och den betydde något för mig. När jag efterhand försöker kartlägga min egen väg till tro så inser jag att det handlar om en massa samverkande faktorer som rörde sig på olika djup. Dels en egen inneboende andlig längtan, dels mötet med andra människor som tog Jesus-tron på allvar, dels kul verksamhet, sköna event, konserter, läger och nya vänner. Allt detta sammantaget ledde mig in i Guds rike. En del av det som hände byggde på mina egna beslut. Annat tolkar jag som gudomlig ledning. Min slutsats av det jag själv upplevt säger mig att det finns en finstämd samverkan mellan mänskligt och gudomligt. Jag tror att varje människa har ett gudomligt mandat att fatta egna, fria beslut. Men jag tror också på en allsmäktig och god Gud som blandar sig i våra angelägenheter och som kallar varje människa att använda den fria viljan för att välja Guds väg. Och jag tror att Guds kallelse alltid kommer först, före varje mänskligt beslut om efterföljelse. Om inte Gud hade dragit i oss skulle vi aldrig ha svarat. Gud välsigna dig den här dagen.